Det finns två gravplatser i Vastena där medlemmar ur familjen Mauritsson vilar. På kyrkogården ligger Johan Mauritsson som var handlare och rådman. Han var född 1827. Med sin hustru Karolina född Stenberg fick han fem barn, varav två uppnådde vuxen ålder. Anna född 1858 och Erik född 1865. Johan Mauritsson övertog Holmans affärsrörelse vid korsningen Hovsgatan-Gropgatan. 1876 flyttade familjen och köpte en fastighet vid Rådhustorget. Johan avled redan efter tre år, men familjen bodde kvar i paradvåningen som upptog hela husets övervåning. Till familjen räknades även enkefruns syster Hilma Stenberg. 1903 avled både Carolina Mauritsson och hennes syster. De gravsattes på Vastena nya kyrkogård, där också barnen Erik och Anna senare fick sina gravplatser. Erik Mauritsson blev hovrättsnotarie och senare startade han tillsammans med en kompanjon advokatbyrå i Sundsvall. Han led av någon hjärtokomma och blev endast 46 år gammal. Anna Mauritsson bodde kvar i huset och som fastighetsägare hade hon många hyresgäster. Anna bildade aldrig egen familj. När hon avled 1935 skänktes en hel del möbler och annat bohag till Östergötlands museum. Nordiska museet fick hennes gamla dockor. I enlighet med hennes testamente fick Vadstena stad Mauritsonska fastigheten. Den skulle bevaras i befintligt skick och hyras ut. Avkastningen skulle gå till företrädelsevis kvinnor som sett bättre dagar men som av någon anledning kommit på obestånd.